Jag ska bestämma k n värde för den här räta linjen. Och Det jag gör här då är att jag måste skriva om linjen så att den står skriven på k-form. Så att jag ser här då att y-värdet är negativt. Så jag tar först och skriver om det här som 2x minus 4y plus 3 är lika med 0. Och så Sen så flyttar jag över de här negativa y-na till andra sidan. Då blir de positiva. Och När jag flyttar över så måste jag då addera samma sak på båda sidor. Så jag adderar fyra y där och jag adderar fyra y där. Då kommer de två att ta ut varandra. Och Jag får två x plus 3 är lika med 4 y. Så sen då för att få det här att likna den så kan jag skriva om det men jag byter plats på vänster och höger sida. Så jag börjar med att skriva det som står här. Fyra stycken Y är lika med och så skriver jag det här. 2 X eh, ska det stå naturligtvis. 2 X där. 2x plus 3. Och så sen så vill jag veta vad ett y är. Så jag delar med 4 överallt. Så de två tar ut varandra. Så y är lika med 2x genom 4. Och det här blir ju ett halvt då. Så jag skriver ett halvt x plus 3 delat med 4. Och då ser jag här siffran före xet här. Det är mitt k värde och den här siffran här det är mitt m värde. Så svaret här. Det blir att k värdet är lika med en halv. Många kanske skulle skriva 0,5 men jag gillar bråkform. Och m värdet det är lika med tre fjärdedelar och tre fjärdedelar det är detsamma som 0,75.